Under tisdagsmorgonen lämnade Margareta Larsson in uppgifter till riksdagen om sin massagesalong efter att en länge tid hävdat att hon redan har lämnat in en anmälan. I anmälan står det, enskild firma, Massage, drivs av mig, Margareta Larsson, som juridisk person. Det var när Jimmy Åkessons svärmor Margareta Larsson lämnade Sverigedemokraterna för att bli politisk vilde i september som hon även slutade att gå till jobbet som riksdagsledamot. Trots detta tog hon ut sin lön på 62 400 kronor i månaden från riksdagen. Samtidigt startade hon en massagesalong i södra Stockholm som hon enligt lag är skyldig att anmäla som sidoverksamhet fyra veckor från det att den startade. Margareta Larsson sa att hon lämnat in en anmälan men Aftonbladet kunde avslöja att det inte var sant. Nu på morgonen har dock en anmälan äntligen lämnats in till centralkansliet. Jimmy Åkesson har tidigare uppmanat sin svärmor att lämna riksdagen och Margareta Larsson har tidigare berättat att hon och Jimmy Åkesson inte längre har någon kontakt.